Fredrik Sjödin heter jag och jag är ursprungligen från yrkesmiljömedicin, precis som Lars. Till skillnad från hans, har flyttat till institutionen för psykologi i Umeå. Jag är forskare där och jag forskar vanligtvis på hur personal i förskolan upplever sin ljudmiljö. Så det är egentligen mitt huvudsakliga forskningsområde. Men jag har i alla fall fått möjlighet idag att prata om samhällsbuller också. Jag har viss insikt i också. Jag tänkte kort gå igenom lite grann om exponering och störning och varför det är en viktig del i just det här med hälsoperspektivet. För det är kanske lätt hänt att man tycker att man kanske kan lära sig att leva med buller och liksom man kanske inte tänker på det till slut och så vidare. Faktum är ju det att hörseln är ganska primitivt sinne som aldrig stänger av sig själv, så att när vi sover är det alltid igång. Och det här har då effekter på hälsan och det här har då i sin tur effekter på kostnader för samhället. Och sen kan vi slutligen diskutera lite grann kring vad händer, finns det någon vinst i att försöka minska bullret i samhället? Problemet är att buller omger oss varje dag, oftast i arbetet. Vi är väldigt noga och har koll på vilka bullernivåer vi utsätts för i arbetet. Problemet är att idag så lämnar vi arbetet och vi kommer ut i en bullrig omgivningsmiljö. Vi sätter in hörlurar för att kanske slippa höra buller på bussen, så vi vrider upp dem ganska högt. Sen de som är hurtiga av oss, kanske inte jag, men man kanske går på ett aerobicspass och så får man ändå mer buller där. Sen kommer man hem och så känner man bara, usch vad trött och sliten jag är. Så buller är ett stort problem. Den akuta risken är ju oftast en hörselskada om man är i en väldigt ljudlig miljö. Och det är som sagt i arbete vi oftast har bra koll på det här. Och hur hörselskador och tinnitus och sånt, tinnitus är vi lite halvdåliga på, men vi har väldigt bra kunskap kring hörselskador och hur hörseln fungerar och vilka effekter det har. Det som det däremot forskas väldigt mycket nu på, det är vad som händer med det här icke-akuta skadliga bullret, alltså samhällsbuller, trafikbuller, vad har det för effekter på vår hälsa? Det är svårt att studera för att det sker ju över en längre period och vi måste ha långa studier för att hitta de här effekterna. Men det här forskas oerhört mycket på och jag ska visa lite studier på det idag. Och det här sambandet mellan samhällsbuller och hälsoeffekter, det har vi massor med studier på nu för tiden. Basner är en välkänd bullerforskare och han publicerade faktiskt i år i en välkänd vetenskaplig tidskrift som heter The Lancet, som kanske några känner till. Och han poängterar där att det är väldigt viktigt att utveckla goda strategier för att minska bullerexponeringen i syfte att förbättra folkhälsan. Och de trycker verkligen hårt på det. En annan forskare, Shepard, han tycker att vi har fokuserat alldeles för ensidigt på att bara studera hur folk mår i bullriga områden. Han gjorde en studie där han ville jämföra de som bor i tysta områden. Hur mår man dem ur ett livshälsoperspektiv? Hälsorelaterad livskvalitet som man kallar det. Om man jämför det med bullriga områden. Slutsatsen där är att det är av väldigt stor vikt att man ska skydda de här goda boendemiljöerna. Att man ser till att är de bra, låt dem förbli bra. Och som sagt, att även minska bullret där det är problematiskt. Och det har vi fått mycket exempel på idag, att det är ganska problematiskt nu när vi försöker förtäta våra städer. Och vi har en förmåga att faktiskt att de goda boendemiljöerna blir ju sämre och sämre också. Men hans studie ligger ganska väl i linje med EU-kommissionens direktiv, som Annika har gått igenom idag lite grann. Och där står det ju faktiskt så att addressing local noise issues by requiring competent authorities to draw up actions plans to reduce noise where necessary and maintain environmental noise quality where it is good. Och nu med de här nya utredningarna som föreslår att vi ska ha försämrade krav på nybyggnation och så vidare, så känns det som att man kanske inte riktigt går i linje med EU-direktivet. Vilket kan vara lite oroväckande ur ett folkhälsoperspektiv. Och buller är ju ett ändå större problem i andra delar av Europa. Sverige är inte värst i klassen. Men om vi tittar på samhällsbuller här i Sverige, så är det ungefär så här exponeringen ser ut för olika trafikslag där vi överskrider gränsvärdena idag. Ungefär 1,2 miljoner till 1,8 miljoner människor har en för hög ljudnivå vid fasad från vägtrafik. Ungefär en halv miljon från spårbunden trafik. 15 till 25 000 människor har flygtrafik som inte är hälsosam. Och det här är då från miljöhälsorapporten 2011 som Socialstyrelsen gjorde. Så totalt sett så har vi, om man räknar lite grovt,
1,5 till 2,5 miljoner människor som har ljudnivåer i sin omgivning som är över gränsvärdena. Vi pratar ofta om störning, att man blir störd av buller och så vidare. Och det är ett ganska centralt begrepp. Och det kan vara värt att veta att det som försöker känneteckna att man upplever en upplevelse av obehag, irritation. Och vissa kan till och med bli rädda att man har buller i sin omgivning. Så att störning ska man inte bara negligera, utan det är en bra indikator på att det är någonting som händer i kroppen hos människor. Det här är en bild från en svensk studie som har kollat på hur olika ljudnivåer påverkar störningsgraden. Och då kan man se här att på den här axeln har vi då ökad ljudnivå vid hus. Och här uppe har vi då hur många procent av de som exponeras för det ljudet som blir störda. Om jag gör så här syns det. Ja, titta. Så om man utsätts för tågtrafik så är det ungefär, vad blir det, 5. Det är svårt att se det här. Men kommer man upp mot 60-65 dBA så kommer man ungefär 15-20% vara störda av ljudet från den här typen av trafikslag. Vi har ett högre dosamband på vägtrafik. Det är fler som blir störda vid lägre nivåer. Och sen har vi då flygtrafiken som är värst i klassen när det gäller den här typen av störning. Men sen har vi också en ny typ av bullerkälla som börjar komma allt oftare också, och det är vindkraft. Det var ett helt annat dos-responssamband, och det har att göra med att den här ljudkällan avviker ganska avsevärt i upplevelse av hur ljudet uppfattas. Problemet med forskning kring vindkraft är ju att tekniken går snabbare än forskning, och forskning går långsammare än den tekniska utvecklingen, så att allting ligger som efter där. Så att det kommer komma väldigt mycket studier på vindkraft, tror jag, i framtiden kring bullerstörning. Men som sagt, den tekniska utvecklingen går väldigt fort, och forskning hinner inte med, och det hinner inte lagstiftarna med. Så det där kommer att bli intressant framöver att följa. Men det som är viktigt att veta är att vi har känsliga grupper i samhället. Och det är framförallt barn och ungdomar som Lars nämnde. De behöver sin sömn och återhämtning. Personer med hörselnedsättning har mycket kämpigare när vi har bullriga miljöer överallt. Och äldre personer också, de som lider mer av dålig ljudmiljö. Om vi då kikar på hälsoeffekterna, så leder oss störning och stress till både fysiologiska och psykologiska symptom. Framförallt så är det väl sömnproblematik som oftast nämns att man får på grund av uppvaknande av trafikslag. Hjärt-kärlsjukdomar kan det leda till i långa loppet. Och inlärningseffekter, det kanske inte är någon hälsoeffekt, men jag tycker det är intressant att vi kan ta upp just den biten idag också. Det finns studier som visar på att barn som exponeras för vägtrafikbuller, de får mer sömnproblem och en högre grad av hyperaktivitet. Basner, den här välkända forskaren, de tog in en massa personer i labb och lät dem sova, och så exponerade de för olika typer av buller. Det man kunde se då när man använde EEG-mätningar på hjärnaktivitet, så kunde man se att tågtrafik är det som ger mest uppvaknande jämfört med väg och luft. Så flygbuller gav inte lika mycket uppvaknande jämfört med väg och tågtrafik. Så det här visar då på att tåg är värre än flyg. Tvärt emot den här svenska studien som visade att vi blir mer störda av flyg. Så där går forskningen emot varandra lite grann. Men det här handlar som sagt om en labbstudie, och det handlar om uppvaknanden. Det andra var subjektiv störning. De kollade även på hur buller påverkade pulsen, eller heart rate. Och då kan vi se samma resultat igen. Tågtrafik och vägtrafik var det som fick pulsen att gå upp mest under sömnen, jämfört med de som fick sova i tystnad. Så då har vi de här effekterna, trots att vi ligger och sover så reagerar kroppen och på ett ohälsosamt sätt när vi utsätts för buller. Sambandet mellan buller och från väg, spår och flygtrafik och hjärt-kärlsjukdomar är också oerhört väl kartlagt nu för tiden. Alla de här är väldigt stora studier som påvisar just den ökade risken med att utveckla de här typen av problematik. Och det man tror egentligen händer
Det är att vi exponeras för buller. Och det här kan då ha en direkt påverkan på kroppen i form av att vi får sömnproblem eller har vi riktigt otur så blir det en hörselskada, men det är inte aktuellt i det här fallet. Men att utveckla en direkt problematik genom att vi har sömnproblem. Vi vaknar av att vi har bussar som kör förbi eller tåg som bromsar och stannar. Den indirekta påverkan som vi kanske inte riktigt märker av på en gång själv, det är att det blir jobbigare att göra saker när vi har buller som belastar oss utanför. Försöker vi prata och så vidare och vi har bussar som stannar och bromsar, folk som bilar här under, så blir det jobbigare helt enkelt att göra det vi ska göra. Det kan även göra att vi blir irriterad. Vi får emotionella reaktioner, pulsen går upp. Man kanske blir förbannad att man inte hör vad sina kollegor säger. Och det här vi då kallar störning, att de stör vår aktivitet. Och det här ska vi då kan vi se som en indikation på stress, att kroppen börjar reagera på någonting. Och stress vet vi alla är inte så bra. För det är alltså vi får alltså en fysiologisk reaktion på stress. Det som händer är att det autonoma nervsystemet som vi inte kan styra, det påverkas. Pulsen går upp, vi får högre blodtryck och så vidare. Det endokrina nervsystemet påverkas också. Vi utsöndrar hormoner, kortisol, adrenalin och så vidare som påverkar kroppen negativt. Vilket då i sin tur ger hälsoeffekter om vi inte kan bryta den här trenden, om man låter det få gå för länge. Och där i slutändan har vi den ökade risken för hjärt-kärlsjukdom med blodtryck, åderförkalkning, hjärtinfarkt och stroke. Det känns så konstigt att prata om det här för buller, men det är liksom det långtidseffekter att det bidrar till en ökad risk hos känsliga grupper. Det här är lite roliga studier som finns kring inlärning som jag tycker är lite spännande att ta upp. Man kan ju tycka att hur kan det ha en effekt på egentligen lärande? Den här är en gammal kollega till mig som gjorde. Det de gjorde helt enkelt, det var att i Tyskland, i München, byggde de en ny flygplats. Så vid den gamla flygplatsen mätte de en massa kognitiva mått, inlärning och prestation och läsförståelse hos barnen vid den gamla flygplatsen. Och de gjorde motsvarande på barnen i området där den nya flygplatsen skulle öppna. Sen stängde den gamla och den nya öppna. Oj. Stängde den gamla och den nya öppna och så fortsätter man mäta de här testerna. Det man ser då är att när bullet var vid den gamla flygplatsen, då presterade barnen sämre. De hade sämre inlärningsförmåga och så vidare. Medan vid den tysta nya flygplatsen hade man en hög prestation. När det var omvända, då fick man helt plötsligt samma effekt igen. Vid den gamla flygplatsen, de började bli bättre. Och vid den nya flygplatsen såg man prestationen sjönk och de började prestera sämre. Så vi har även inlärningseffekter i skolan av att vi har flygbuller var det i det här fallet. Men att vi har buller nära våra skolor. Så att det kan vara värt att tänka på att vi har även den typen av effekter som kostar samhället pengar. Det blir intressant i Umeå när vi har en flygplats som är väldigt nära. Kollar vi på kostnader så kan man försöka räkna på det. Vi har sett några exempel idag vad det kostar med bullerskärmar, om det är värt och så vidare. I ett stort perspektiv så brukar man räkna, om man kollar på 15 EU-länderna, så brukar man säga att ungefär 0,4% av BNP förlorar vi på grund av att vi har så dålig ljudmiljö i vårt samhälle. Och det motsvarar en kostnad på 36 miljarder euro. Nu höll jag på att fippla med siffrorna där. 36 miljarder euro, det är ganska mycket, som en känd politiker sa. Kollar vi på kostnader, om man försöker räkna på vad en hjärtinfarkt kostar som inte tar ihjäl människan, utan vi har 8 dagar på sjukhus, 24 dagar sjukskrivning inklusive medicinering, så landar den kostnaden för samhället ungefär på 22 500 euro. Kärlkramp som inte är dödlig, 5 dagar på sjukhus, 15 dagar sjukskriven och lite mediciner på det, ligger på ungefär 14 100 euro. Blodtrycksproblematik, 3 925 euro. Medicinering på grund av sömnproblematik ligger ungefär på måttliga 200 euro. Och det här kan man då försöka räkna om lite igen utifrån trafikslag. Oj, vad tydligt det där var. Men jag har förberett. Det ser vi. I den här studien försökte man räkna om de här sjukhuskostnaderna och den ökade risken för att man får den här problematiken till vad det kostar att ha en bil som kör förbi, kör 1 kilometer. Så en bil dagtid i ett tätbefolkat område kostar ungefär ur folkhälsoperspektiv i ökade samhällskostnader 0,76 eurocent. Vi är inte uppe i euro än så länge. På nattetid blir den bilen betydligt dyrare för varje kilometer den kör. Och här har vi då i förorter och landsbygd. Och då kan man även se
Det finns för alla möjliga i den här rapporten. Vad en buss kostar, en lätt lastbil och en tung lastbil och så vidare. Det går även att hitta de här siffrorna för även för transportkilometer av personer. Och då blir ju bussen lite billigare i en sån kalkyl. För att den tar fler människor. Men som sagt, det finns kostnader för varje liten bil som kör förbi ur folkhälsoperspektiv. I tätbebyggda områden framför allt. Buller från flygplan är lite kul att kolla på. Jag kan ingenting om flygplan. Men där ser vi ungefär vad är kostnaden. Det här är från från när man har kollat på samhällskostnader från Heathrow. Och det man kan konstatera, det här är kostnaden för en landing take-off cycle. Vad det nu innebär för ni som kan flyg. Men jag antar att det är vad är kostnaden för ett flygplan som landar och startar och försvinner. Och då är vi uppe i euro. Så då räknar man in inflygning och start och att den försvinner. Och det studien visar på varje fall att ju tyngre flygplan desto större kostnad är det i folkhälsa. Och då borde flygbolagen betala för en Boeing 747-400. 78 euro borde de betala till samhället för att de förstör vår sömn eller vad det nu må vara. Tittar vi på åtgärder så är det så här det ser ut ungefär. Vi har samhällsbuller som ger störning, stress, sömnproblematik. Det i sig är en direkt kostnad för samhället, men det där leder till hälsoeffekter som har en ändå större kostnad för samhället. Och det vi vill göra såklart, det är ju naturligtvis buller reducera. Det vi har pratat om lite grann idag. Och hur mycket kostar det egentligen? Och är det någon mening att göra det? Och då visar den här studien av Navrod i Holland att det är lönsamt att buller sanera i samhället. De beräknar att det skulle kosta ungefär 2 miljarder euro att sänka bullernivåerna från deras väg- och spårtrafik. Men att vinsten skulle bli ungefär 4-6 miljarder euro. Sen är frågan hur stor osäkerhet är det där. Men de menar på att det är en väldigt, väldigt samhällsekonomisk vinst. I samma studie där visar de också att vi EU-medborgare är beredda att betala ungefär 25 euro per år för att minska en dB. dB samhällsbuller. Och jag tänkte sluta där. För att få lite tid för frågor. Kanske vi kommer fram, Lars? Jaha, okej, gör det. Frågor? Fredag eftermiddag. Ja, men jag ska ställa en annan fråga. Ja. Fredrik visar en massa resultat. Man är ju, alltså, Jag tänker på det som vi pratar mycket med luft där, att man ska konsekvensberäkna och räkna ut, använda forskning för att visa på vilka effekter man har, göra alternativjämförelser och så. Men det ser man också ganska sällan för buller, fast det måste vara fullt möjligt. Men ni är ju jätteduktiga att modellera och det handlar ju egentligen bara om att våga ta in de här hälsoaspekterna. Men man ser det ju väldigt sällan. Jag vet inte vad, Annika, om du har några kommentarer till det som, alltså hur kommunen resonerar. Alltså, vi tänkte på det, att vi skulle försöka ta in det i åtgärdsprogrammet för buller. Men som ni såg så var det ju inte så där konkret gata för gata. Så det blir väldigt svårt att sätta någon slags peng på det. Vi nådde inte fram riktigt där. Men det är ju fullt möjligt att man gör det i detaljplaner till exempel. Där man kan titta på hur många som blir berörda. Det. Mm. Sen är frågan vem bekostar åtgärden och vem får vinning av den. Det är lite olika planböcker också. Ja, en fråga har jag förresten. Nu kom jag på. Finns det någon, jag tänkte forskning på när man då bygger med ljuddämpad sida och inomhusnivåer nybyggt, när man då har mycket forskning bygger på befintlig bebyggelse där man kanske har högre inomhusnivåer. Hur ser det ut på nybyggt? Har ni någon studie på det? Och hälsoeffekter och störningar, upplevd störning och så. Nej, alltså det finns det är de här stora tunga studier som visar på det här samhällshälsan. Mm. Det finns säkert mindre studier på kring hur bra det faller ut och så vidare, men ingenting jag kollar på inför idag. Mm. Men jag vet från min egen forskning, jag menar, det är svårt.
det som är problemet som jag tycker är ju, som jag diskuterar väldigt många, jag tycker ju som att de här ljudmåtten är ganska dåliga på att förklara för folk hur det är att vara i vissa ljudmiljöer. Om vi mäter ljud i en industri som är ganska monotom och vi säger att det låter 75, och så tar vi in folk i en verkstad istället där man kör mutterdragare och sånt som knackar och lever om, och så då får man uppleva 75. Men det är en väldigt skillnad på det talet. Det säger väldigt lite om det är att bo någonstans. Så att jag tycker vi har problem med ljudmåtten. De är ganska dåliga på att förklara hur det är att vara i vissa miljöer. Så jag brottas med det i förskolan till exempel, som jag forskar mycket på. Att man går in och mäter som konsulter och så säger man, ja, men vi har klarat alla gränsvärden. Och så kör vi min forskning och säger, ja, men vi klarar alla gränsvärden. I vissa fall så överstiger man och så vidare. Men vi ser ändå på hälsoeffekter av ljudmiljön. I form av stress, utbrändhet, tinnitus. Vi har hörselförsämringar som går inte förklaras av gränsvärden och så vidare. Så att det finns problematik i det hela. Det är skillnad på ljudexponering och ljudexponering. Precis som Rickard visar idag, att vissa ljud njuter vissa av och vissa lider av dem. Och lider man av dem, då får man hälsoproblematik. Och den här studien som jag tror jag visar den där. Där ja. Nej. Den där studien Shepard gjorde, den visar ju också att de människor som väljer att bo i tysta miljöer, anledningen till att det är extra viktigt att skydda dem, det är för att de har valt att flytta till de här miljöerna för att de vill ha tyst. Och då blir det extra problematiskt när det kommer en ringled eller det kommer någonting annat, något samhällsutveckling som tvingar dem att få sämre miljö. Och då blir det extra besvärligt för dem och då kommer de lida mer. Trots att de som bor i stan fnyser åt de gränsvärdena eller de nivåer som uppstår. Så där har vi också den här inställningen till ljudkällorna och vad man prioriterar i livet. Det gör ju också väldigt mycket hur man mår i olika områden.